Jag tänkte just säga det, men vänta tills jag säger det så att de kan kolla in på min röst. Hur många kan höra mig? Hur många kan inte höra mig? Okej. Är det någon som inte kan höra mig? Okej, jag vill gärna nå fram till alla, men jag är inte en stor talare som Göran här. Så jag är väldigt beroende av bilder och jag också har en brytning. Jag också har en stor förkylning, så förutsättningen är inte särskilt bra, men jag kommer att lita på bildmässiga underlaget här. Jag är väldigt glad att delta i en gemensam presentation därför att vi har... Friends är bra. Vad sa du? Det är bra för förståelse. Vad bra, okej. Är det hur, doktor? Ja. Visst, självklart. Placebo. Är du mutad av dem? Maybe it would be good if you stood there so people can see. Yeah. I can't do that. Poängen i det är att vi har en del gemensamt här. Vi har lyckats alla tre reta upp auktoritet. Vi är rebeller som upprorsmän. Och det är lite tråkigt därför att när jag först kom hit och först fick en anställning på universitet. Jag såg min roll att nå ut till både skeptiker och de ska kalla dem troende. Och försöka liksom förmedla. Skeptiker behövs. Men för beklaga, det saknas äkta skeptiker i Sverige. Det har en jättebra roll att förbättra forskning, att hitta på felkällor och förbättra metodologi, hur man går tillvägs med forskning. Men det gör de inte, de bara liksom försöker vifta bort allting och göra också väldigt personliga angrepp. Första gången jag råkade ut för detta var i höstas. Tidigare har jag hållit föreläsning på i stort sett alla folkuniversitet på västkusten, kanske 10 stycken. Och sen kom jag till WUF, alltså vetenskap och folkbildningshögborgar i Stockholm. Och jag blev genast anklagad av en enda person som skrev en e-mail att jag var charlatan. Och direkt för att jag skulle inte få en ny inbjudan. Och det känns väldigt tråkigt därför att det var så många som hade anmält sig till denna föreläsningen, det föredraget, att de var tvungna att sätta in en nytt ytterligare föredrag. Men det räckte med en WUF-resultat. Så jag har en poäng här, jag tror det är väldigt viktigt att vi inte låter oss bli censurerad. Vi har redan blivit censurerad. Här kommer det. Vi är upprorsmän alltihop. Jag tror alla tre av oss har råkat ut för det nu. Okej, vad kommer jag att prata om? Jag kommer att prata om nära-döden-upplevelser. Jag förmodar alla har sett den. De flesta har sett filmen Titanic, eller hur? Men det som ni kanske inte tänker på är att när räddningsbåt kom fram, Carpathia, jag tror det heter, då hade det dröjt 2 timmar och det var massor av kropp som flyttade i vattnet. Döda kropp så att säga. De hade flyttat där i 2 timmar, det tog 2 timmar för båten att komma fram. Idag kunde man rädda de flesta personerna. Så mycket har hänt i medicinsk forskning. Och jag kommer att berätta lite om det. Och det skapar ytterligare forskningsmöjligheter för att forska om nära-döden-upplevelser. Därför att folk är nu inte döda i bara några minuter. De kan vara döda på riktigt så att säga i 2 timmar. Och det kan vara intressant att då ta reda på vad de upplever, om de upplever någonting överhuvudtaget. Då är det lite svårare att komma med bortförklaringar som Göran har skissat här. Så det är det som jag kommer gå in på. Det finns lite mer positiv stämning utomlands får jag säga till forskningen här. Det förvånar mig att det är så svårt här. Jag tycker att vi ska gå ut. Jag faktiskt har ett annat syfte med dagens presentation. Jag vill aktivera folk att göra någonting. Att skriva till tidningar. Att liksom göra folk uppmärksamma att så många har de upplevelserna. Och ni betalar skatt till universitet. De ska minsann forska om detta. Och jag kan knappast nämna det. Det nästan finns en rädsla för sånt här. Man ska inte prata om sånt här. Trots att vi alla kommer att dö någon gång.
Ja, jag tror ni har haft besök av Peter Fenwick. Han är en av de främsta inom området. Men när han kom till Göteborg, jag fixade så att han kunde hålla ett föredrag på festivalen, vetenskapsfestival i Göteborg. Han fick en barnvakt. En woofera fick vara med. För att det hela skulle skötas på riktigt, så han inte skulle säga någonting som var för kontroversiellt. Och han är mycket väl ansedd person utomlands. Det var generande. Pimla van Lommel, en av de här som först fick igång uppmärksamhet, därför han lyckades få en publikation i medicins främsta tidskrift, The Lancet. Sen Larry Dossey, en karismatisk läkare som har lyckats få mycket av denna forskning gå ihop mellan olika områdena. Och har skrivit en jättebra bok, One Mind. Jag tror inte den är översatt än så länge, men den har blivit en bestseller utomlands. Sampania är en lärarinna till en lärunge till Peter Fenwick. Och han har blivit en forskare i sin egen rätt. Så skrivit nu om det projektet som Göran nämnde om en stor undersökning av folk som var i närheten av döden och fick se om de kunde läsa av en bild som placerades upp åt taket. Jag ska berätta om det sen. Okej, jag tror inte jag behöver säga så mycket om nära-döden-upplevelser. Ni kanske känner till det och kanske inte vill läsa på engelska heller. Men en sak som jag vill betona är tunnelupplevelser och ljusfenomenet. Särskilt tunnelupplevelser, någonting västerländskt. Om man går till Indien, då är det nära-döden-upplevelser påverkade av det brittiska imperium. Så de har administrativa personalen som skriver ner vad man har gjort under sitt liv och checkar av om man har gjort ett bra liv eller inte. Så det blir helt annorlunda. Så detta påverkas förstås av filmindustrin. Det kanske inte gäller nu, men för några år sedan fanns det inte sådana klassiska nära-döden-upplevelser i Indien. En kollega, Keller här, har skrivit om hur kultur kan inverka på det. Trots detta finns det en del gemensamma här, liksom de här ändringarna i tidsupplevelser, panorama, liksom uppfattning om hela livet och också de här paranormala upplevelser, så kallade transcendens, att man har mystiska upplevelser och vissa folk träffar någon gudomlig figur. Men allting är kontroversiellt här. Det är precis som Göran har gått igenom. Finns det de här påståenden om äkta paranormala iakttagelser, vad som händer i den andra rum, men det finns alltid en bortförklaring som någon kan komma med, dessvärre. Jag nämnde Van Lommel, Pim Van Lommel. Han fick sin publikation i Lancet. Det var en stor framgång, en riktigt putt framåt för området. 18% av hans patienter som blev återupplevt berättar om en nära-döden-upplevelse. Men det finns andra som försökte vifta bort detta, att det var någon störning i hjärnan och man får liknande upplevelser hos patienter som har en störning i höger temporalloben, ungefär det området här. Det påverkar ens uppfattning om kroppen. Man kan få konstiga kroppupplevelser. Man stimulerar området här. Sen en svensk, han gjorde en rätt så fiffig undersökning. En psykolog som sätter en videokamera bakom huvudet med bilden som fördes fram till en tv-skärm. Så man fick se sig själv bakifrån. Och det gav en väldigt konstig upplevelse för folk. De började liksom tro att de var utrustade kroppen enligt Henry Eriksson, men en falsk kroppsbild fick de. Men det är lite svårt att veta om hur riktigt det var jämfört med äkta, så att säga, spontana utav kroppen upplevelser eller nära-döden upplevelser kan vara en helt annan sak. Bara en liten fingervisning här. Om ni vill läsa vidare och läsa om kontroversen finns det faktiskt en tidskrift
Journal of Near Death Studies. Det finns en evig debatt om flera av de här fall. En av de mest berömda fall, Pam Reynolds-fallet. Det var faktiskt så 2 volym av den här tidskrift som ägnade sig åt att diskutera detta. Påståendet var att hon hade alla tecken på döden. De fick göra ett kirurgiskt ingrepp för att ta bort en missbildning i aneurysm. Är det artärer eller venerna? Jag minns inte riktigt. Det var i alla fall en blåsa i arterier som de fick operera bort, och det innebär att de måste liksom ha en konstgjort hjärttillstånd. Men trots att hon hade visat ingen livstecken under just ingreppet kunde hon berätta om ingreppet. Sen finns det förstås bortförklaringar som folk kommer med, att det var ett komposit upplevelse, återkonstruerad upplevelse efteråt. Så det var detta som gav bakgrunden till den stora undersökningen som kallas lämpligt nog awareness during resuscitation. Liksom att kolla in på om det finns medvetandet, någon medveten nivå när folk återupplevs. Så 25 olika sjukhus som deltog i detta. Och det var som vi nämnde, det finns en bild högt upp på taket, och meningen var att patienten skulle lyfta sig och läsa av vad som står på bilden. Sam Parnier, som gjorde denna undersökning, han publicerade 2 böcker om hittills i alla fall om denna forskning. Det gjordes på en skosnöre. Det tog 10 år för att få fram forskningsanslag. Till och med då fick folk ställa upp på sin fritid utan betalning för att det hela skulle genomföras. Resultat, enligt min uppfattning, var inte så lysande. Han började med än 2000 patienter som hade fått hjärtstopp. Inte så många som överlevde. 16 stycken under den tiden i alla fall. Man kanske har en bättre prestation nu. Jag tror han började 2008 med det. 30-80% mindes någonting, men det var relativt få som fick en riktigt klassisk, typisk nära-döden-upplevelse. Tyvärr fanns det bara 2 patienter som upplevde att de hade någon sorts kontroll på detta och kunde berätta ungefär som Göran tidigare beskrev om vad som hände i ett annat rum. Det var övertygande för Sam Parnier, men förstås inte övertygande för kritikerna. Vad skulle övertyga kritikerna? Jo, om de hade lyckats med det, att läsa av den här bilden som hängde där. Då hade de liksom kanske imponerat folk. Men han fortsätter med det, vi får se vad det ger. Okej, vad är döden? Det finns så saker här. Det finns hjärtinfarkt och hjärttillstånd. Det förstås, om man har hjärtinfarkt till en hjärtstopp som följer rätt så snart efteråt. Nu, det finns lite kontrovers här hur lång tid det kommer ta innan man får en platt EEG. EEG mäter aktivitet hos hjärnan. Och först får man platt liksom i EKG hos hjärtat, och sen blir det kanske 20 sekunder senare att det blir minskat så småningom ingen aktivitet hos hjärnan. Men det beror på hur mycket blodförkylning som man får här. Och om det finns ingen blodförkylning alls och ingen liksom återupprepning, och sen återupplevning, är det så? Och resuscitation. Då är det liksom kört liksom efter 5-10 minuter. Då är det ingenting. Därför att hjärnan behöver försörjning. Det är en sorts high-tech utrustning som behöver massvis med syre och glukos. Det är 2% av kroppsvikt, men det tar 60% av sockret och syre ska föras dit. Och utan detta liksom dör hjärnan. Men det finns faktiskt ett rätt så intressant
fall från Norge. Hon är svensk. Anna Bågenholm. Hon var ute och åkte skidor. Och hamnade i en grupp under iset. Och det var 2 stycken medåkare som var också läkare. Alla 3 var läkare. Han försökte dra ut henne men lyckades inte. Det dröjde 40 minuter innan de fick hjälp. De hade mobiltelefon förstås. De fick ut henne men det var ingen livstecken då. Och sen så småningom kom helikoptern. Och när de nådde fram till sjukhuset i Tromsø, tror jag det var. Då fanns det ingen livstecken. Och det räknades att hon hade liksom gett tillstånd eller gett stopp i minst en timme, kanske längre än det. Och innan de fick hjärtat igång dröjde det 4 timmar. Och de hade en behandlingsteknik beroende på faktiskt att hon var så pass nedkyld. Hon har ett rekord för nedkylning. Lägsta kroppstemperaturen som under en längre tid som någon har upplevt. Klinisk död i minst en timme. Och vid intagning till sjukhuset alla tecken på döden, utvidgade pupiller, platt EEG, registrering på hjärtats aktivitet. Och som sagt, det dröjde 4 timmar innan man fick igång det. Man hade fiffigt sätt att få henne tillbaka till livet. Det var att värma upp henne successivt, 5 minuter i taget så att säga. 5 grader i taget. Så att, det var detta som man tror kan ha bidragit till framgång. Också, de gav inte upp, de höll på med återupplivningsförsök hela tiden, till och med i helikoptern. Så det kanske kom fram någon grad av blodförsörjning till hjärnan. Men hur som helst, hon... 5 minuter? Okej. Vi kan kanske hoppa över det, men det har lett fram till en terapeutisk behandling av folk som finns i dödszonen, att man nedkyler folk. Det har också lett fram till att det finns många fler operationer nu som dödar patienten under korta perioder och sen återupplever dem. Återupplivar dem kanske. Men det finns andra. Hon som sagt var kanske klinisk död i mer än en timme. Men det finns andra. Eben Alexander, mycket omtalat kontroversiellt fall som nämner några ord om snart. Det finns flera läkare faktiskt som har blivit imponerade av vad de har upplevt. Så du är inte ensam, Göran. Det finns flera läkare som har varit med på detta och testamenterat att de var antingen agnostiska eller ateister innan. Och sen plötsligt liksom, det var så övertygande att de tror nu på någon liv efter döden eller någonting spirituellt, någonting andligt. Det var ett intressant fall. Också en läkare som låg 3 dygn på bårhuset, nedkyld. Och han öppnade öronen, skulle det stå där. Han öppnade öronen under obduktionen. Och han också efteråt blev helt övertygad att det var någonting andligt som inte ingick i det vanliga biologisk medicinsk beskrivning. Okej, det finns massa andra upplevelser som jag ska nu skynda mig med. Peter Fenwick som var här nämnde en del av dem här. Det är inte bara nära-döden-upplevelser. Massa saker inträffar vid döden. Terminal lucidity, när folk som har blivit i koma kanske flera veckor plötsligt vaknade upp inför döden och började prata normalt. Så jag tror att Ronald Reagan gjorde det under en minut eller någonting. Tal kan komma tillbaka fast det varit borta och man kan ta farväl av folk. Peter håller många föreläsningar och detta är tillgängligt. De är ofta tillgängliga på YouTube. Jag rekommenderar att ni går in och ett sökord Peter Fenwick på YouTube. Särskilt om ni har någon sorts dödsrädsla.
Peter är suverän med att bota någon fobi eller rädsla som folk kanske har inför döden. Så om ni har någon sorts rädsla för det, titta på Peter Fenwick's föreläsningar som finns på YouTube. Så han gjorde faktiskt en roadmap, hans roadmap här för de döende. Jag har skisserat här lite förenklat. Man börjar med de här deathbed visions, kanske 3-4 veckor innan. Man kan kanske förhandla, man ska leva lite längre och sånt där. Man har visioner av döda personer som kommer att hämta en. Det kan vara släktingar och sånt. Sen finns det där med terminal lucidity. Man kanske får tillbaka talet eller blir klar i huvudet. Sen finns det själva dödens ögonblick. Mycket kan inträffa här med nära-döden-upplevelser, men också kanske saker som inte är så vanliga i vår kultur. Klockan kan stanna upp. Djuren kan reagera som de säger någonting. Till och med sjukvårdspersonalen kan iaktta någonting runt den döda kroppen. Någon ljusfenomen. Peter har tillsammans med sina kollegor gjort en sorts handbok för att hjälpa folk på hospice att gå igenom detta. Och om det är någon som jobbar på hospice eller har något intresse för det, ta kontakt med mig och jag kan förmedla det. Jag tror vi hoppar över Eben Alexander, en kontroversiell bok, men det fick till och med en recension i Newsweek. Vad vet vi om det hela? Vi vet att nära-döden-upplevelser omfattar en stor variation. Det är inte så enkelt som folk tror. Det finns de här klassiska upplevelserna, men jag har tillbringat flera timmar igår att titta på, kan det vara cirka 20 stycken av de här berättelser om nära-döden-upplevelser som man kan få tillgång till på YouTube. YouTube är suverän nu för sånt här. Det är otroligt många som har ställt upp på intervjuer och berättat vad de har upplevt sånt här. Och jag måste säga det är en otroligt stor variation. Det som är intressant är att man ibland får artister som upplever någonting religiöst eller andligt. Man kan till och med få undantagsvis någon som är islamisk som träffar Jesus Kristus och blir liksom omvänd till kristen tro. Så det är inte alltid följa ens författare meningar, vilket gör det förstås psykologiskt intressant. Men jag tror att det också betonar min andra punkt här. Det finns mycket kulturell omformning. De här exempel som jag nyss drog är undantag. Det mesta liksom hamnar i ens kulturella förväntningar. Och psykologisk tolkning, vad man själv varit med på. Det finns folk som hamnar i helvete därför att de upplever de är död, men de har en jättestor skuld eller dålig samvete för vad de gjort under livet. Och, detta med svarta områden som folk ofta upplever, klassiska nära-döden-upplevelser. De tolkar detta som helvete. Och sen kommer ljuset, de tror att de blir räddade av ljuset. Så det är en tolkning. Sen finns det vissa likheter mellan klardrömmar, psykedeliska upplevelser och nära-döden-upplevelser. Alla vet vad en klardröm är. Det är de här drömmarna som man vaknar upp med sitt förnuftiga behov men fortsätter drömma. Man vet att man befinner sig i en dröm. Man har förnuftet, man har sin kritiska förmåga och man befinner sig i en drömmiljö. Det är inte alla som har dem, men de flesta kanske efter någon gång i sitt liv. Och det har en viss likhet med utöverkroppsupplevelser och nära-döden-upplevelser. Man blir helt övertygad att denna verkligheten mitt i en dröm är riktigt på riktigt. Det är äkta, precis lika äkta som vanlig verklighet. Samma sak gäller med vissa psykedeliska upplevelser. Så det ifrågasätter egentligen vad verkligheten är. Och jag retar upp ibland de här woofare, om jag skulle säga, jag vågar säga, att fysik har blivit mycket mer mystik nu med multiverser och svarta hål och non-local effects.
Så tillvida det enda som skiljer sig från mystik är matematik. Det har förstås preciserad beskrivning, matematik bakom det hela, men den liksom målning, den bild av verkligheten borde liksom tillåta en öppenhet för forskning om det området. Vilket dessvärre det inte gör hittills, men det bör göra det. Och när det gäller spirituality, jag rekommenderar Larry Dossey. Han har lyckats väva ihop all forskning inom området. Så om man har någon sorts behov av att förstå vad det hela handlar om, då kan man vända sig till hans bok. Jag är lite som Göran, jag är lite avvaktande. Jag tycker det är en jättebra bok som han skrev, One Mind, men jag vill inte ta ställning än så länge. Vägen framåt. Medicinsk teknologi idag har liksom tänjer på gränsen mellan liv och döden. Jag nämnde inledningsvis hur det var med Titanic. Idag kan man vara död i flera timmar och om man är nedkyld och återkomma till livet. Så det skapar möjlighet att studera vad patienterna upplever under de här timmarna. Så tidigare skulle skeptiker hävda men vederbörande inte var död. Det finns aktivitet på lägre nivå i hjärnan. Kanske inte på hjärnans yta, inte på hjärnbarken, men någonstans mitt i hjärnan. Det måste finnas för att förklara att folk har någon sorts medvetandet under den perioden. Men när de var död så länge, då blir denna förklaring lite mer orimligt. Sista slut på det hela, quotation från en citat från William Shakespeare, What Dreams May Come. Den film som har Robert Williams som kärna i det hela, det är en jättebra film. Det beskriver på ett väldigt levande sätt det som vi har försökt förmedla med ord. Men jag tror att jag ska lämna det här. Okej, jag har gått över hur många minuter ligger vi efter nu? Ja, det är inte så dåligt faktiskt.